Se först till att väggarna är rena och torra för att få god vidhäftning. Skär bort utstående ojämnheter som bucklor eller skruvhål i tapeten. Annars kommer det bli svårt att få en slät vägg senare. Maskera lister och intilliggande väggar. Det är viktigt att du arbetar med en vägg i taget för att få bästa slutresultat. Vi rekommenderar två större spackelspadar. Om du rundar hörnen med en fil blir det enklare att undvika ränder. Se till att röra om ordentligt från botten så att du får en jämn fördelning av innehållet i hela burken. Fukta gärna rollen med vatten. Då kommer den ta till sig reviven bättre. Det är den första strykningen som ska täcka både färgen och strukturen i underlaget. Det är nu merparten av produkten ska användas. Lägg därför ett generöst lager på rollen och väggen. Applicera cirka en meters bredd åt gången. Detta är viktigt för att produkten inte ska torka för fort. Hinner den torka blir det svårare att jobba ut det. Till skillnad från vanligt spackel ska du inte jobba i raka linjer. Använd en bågformad teknik och var mer fri i utslätandet. Ha inte för stort tryck på spackelspaden. Hör du att den skrapar mot underlaget trycker du för hårt eller har för liten mängd revive på väggen. Det är viktigt att släta noga och undvika kvarvarande luftblåsor och småkratrar. Men små ränder går bra eftersom dessa enkelt går att skrapa bort när väggen är torr. Fukta gärna kanterna på insidan av burken. Då slipper du att torkade rester sen blir klumpar eller korn på väggen. Lägg lite av produkten på ena sidan av spackelspaden. Placera spackelspaden längs hörnet och dra utåt. För ytterhörn, applicera gärna ett tunt lager dagen innan du börjar med första strykningen av Lady Minerals Revive. När du är färdig för dagen kan det vara smart att fukta insidan av burken och skrapa ner överflödigt spackel från kanten. Då undviker du att produkten torkar och faller ner i burken. Det är väldigt viktigt att respektera torktiden. Låt det torka i minst ett dygn. När den första strykningen har torkat klart kan du gå vidare till nästa steg som är att skrapa bort utstående ränder och märken med spackelspaden. Var lätt på handen så att du inte tar bort mer av produkten än nödvändigt eller råkar skrapa upp grundlagret. Vid andra strykningen ska du använda mindre mängd produkt än vid första strykningen. Detta är viktigt eftersom det är den andra strykningen som ska skapa det slutliga färgspelet och effekten blir starkare med ett tunnare lager. Eller så kan du påföra på exakt samma sätt. Men nu är det extra viktigt med bågformade, godtyckliga drag för att skapa de önskade skuggningarna. Efter ytterligare 24 timmars torktid kan du ta bort ränder och utstående ojämnheter precis som du gjorde tidigare och försiktigt damma av med en mikrofiberduk.